Vi har en liten publik som idag är från klass 6 Hedvig Eleonoras skola här i Stockholm. Och vi hoppas att ni hör av er utifrån landet och kanske kan komma hit och besöka oss, någon skolklass sådär. Vi har också ett litet husband som vi kommer att få möta i samtliga program. Och jag undrar just hur de låter. Ja, sådär ja. Och så har vi dagens första gäst. Det är Ted Gärdestad. Jag har tänkt lite grann på vad som kunde hända mig idag. Om jag levde i en annan tid där det var så mycket vildare tag, skulle jag vara dräng eller biskop eller smet i Sleipners 8 skor som jag hade smitt med en hammare som jag fått av gamle Tor. Jag har jämt gillat spänning och att leva lite vind för våg, så jag följde säkert med en båt när vi drog ut på ett vik. Och jag var stark som en viking när vi gick i land i Aberdeen. Vi kan plocka hem några skotska får och några tunnor hembränt vin. Om jag var en viking levde jag som röde år. Om jag var en viking var jag aldrig hemma. Och om jag var en viking hade jag ihjäl med hora. Om jag var en viking kunde jag bestämma. Jag har sett att den rusten visar prov på livlig fantasi, men man hade säkert andra krav på den gamla tidens vän. Och jag var långsam på foten när jag dansade i Frejas stad. Var jag säkert stor och världsberömd för dig som läste Havamal. Okej. Om jag var en viking levde jag som röde år. Om jag var en viking var jag aldrig hemma. Om jag var en viking hade jag en hjälmeord. Ja. Om jag var en viking kunde jag bestämma. Det är klart att min undran inte är någon fall för Skottland. Jag tar reda på vad som kunde hänt lika mycket mera spel. Och jag sa kanske det är dumt spekulera över vad som kunde hänt en gång. För jag sitter fast i min verklighet och därför sjunger jag en sång. Viking? Ja. Är du en viking? Ja, jag tror att jag har lite vikingablod. Du var en viking när du skrev den här låten? Ja. Hur går det till när du skriver låtar? Ja, det är olika, men för det mesta så jag sätter mig ner vid pianot eller vid gitarren och klinkar fram. Det blir en melodi. Jag sitter och improviserar lite. Gör du mest låtar på svenska? Ja, när jag gör låtarna så sjunger jag lite så här blaj-engelska, lite låtsasord på engelska. Den här Viking hade du gjort, vem har gjort texten? Det har min bror Kenneth gjort. Jaha. När började du skriva musik och sådär? Jag minns inte så noga, men jag tror att jag var väl 6 år tror jag när jag började skriva låtar på dragspel. Jaha. Har du någon låt på lager så här som du kommer ihåg från den tiden? Nej, får vi se. Jag tror jag har en låt där som... Har det? Kanske. Som jag gjorde när jag var 10 år ungefär. Vi har inget dragspel, men du kanske kan lira på gitarr. Ja, så så. Ja. Kola papperskung. Kola papperskung. Jag går här ensam vägen fram, smutsig och grå av vägens damm. Min gamla ryggsäck, den är tung av kolapapp jag spart sen jag var ung. Jag är kolapapperskung. Jag är kolapapperskung. Kolapapper, värdefullt strund, ligger i min ryggsäck full för bunt.
risig och grå av vägenstans. Min gamla ryggsäck, den är tung av kolapapp. Jag smart när jag var ung. Jag är kolapappens ung. Jag är kolapappens ung. Kolapapperskung. Den skrev du när du var 10 år. Ja, stämmer. Innan vi slutar nu så tänkte vi be Ted komma in och köra den här lilla sista låten. Och som sagt, de här låtarna finns alltså på ett band som ni kan öva efter i klassen sen. Ja, vi tackar för oss. Vi ses snart igen. Så är vi med och sjunger allihopa på slutet i refrängen.